All right, nu kan man väl säga att vi är färdiga med lägenheten nu, typ, förutom lite småpill. Men så är det ju alltid liksom, när man har flyttat in, antar jag. Så jag tänkte filma lite i rummen och så, och visa hur vi har det helt enkelt i vårt nya hem. Okej, så vi börjar med toaletten. Det behöver inte vara så djupgående, men vi har tvättmaskin och torktumlare. Rätt så rimlig, helt okej toalett. Väldigt fin. Och nu går vi över till sovrummet. Här är TV. Sängen, förvaring här. Väldigt fint och rymligt. Och så en utgång då till vår balkong. Och Willis där nere. Hej Kjellda. Hej. Här har vi då mitt lilla favoritrum. Ja, idealtavlan. Det är ett härligt gäng. Här har vi då lite instrument. Min dator. Så där blir liksom studio slash spelrum och lite sådär relaxing. Så lite privacy rum på mig kanske. Och sen tar vi stora rummet. Som även är köket. Väldigt rymligt och fint. Nu saknas det bara att vi ska ha lite rullgardiner och sånt här. Nu ska vi ut och kolla på balkongen. Litet kafésätt. Måste stänga till så sällan springer ut. Kafésätt. Grill. Ja, lite fotbollsgrejer. Sambo. Sen har vi soffa. Och så en liten chillaxstol. Och då den andra ingången här i sovrummet. Väldigt fint. Så ja, där har ni det. Nu har ni fått se hur jag och min kära sambo bor. Här har vi lilla Zelda som insisterar på att slicka pappa på fingret. Yeah. Så jag hoppas att det var kul att titta på och ja, ni får ha det så bra. Hejdå.